Välkommen till EPODEX! I den här videon visar vi dig hur du med epoxihartssystemet Pro från EPODEX förseglar dina bilder och andra verk. För förseglingen behöver du EPODEX Pro epoxihartssystemet bestående av hatch och hädare, blandningsbägare och omrörningspinne, en våg, spattel och färgborste, nitrilhandskar, täckplast och sax, ett vattenpass, EPODEX-separeringstejp eller maskeringstejp, samt efter önskemål färgämnen och färgpigment. Börja med att täcka arbetsytan med vår täckplast. Förstärk baksidan av bilden med polystyren eller kartong för att förhindra att epoxin samlas på vissa ställen och orsakar att bilden sjunker ihop. Tejpa kanterna med epodex-separerings- eller maskeringstejp för att förhindra att hatch droppar. Placera bilden på underlägg, till exempel blandningsbägare, så att den inte klistrar sig fast på arbetsytan. Försäkra dig om att bilden du vill försegla ligger helt jämnt. Mät sedan längden och bredden på din bild. Hur mycket epoxiharts du behöver kan du bestämma genom att ta hjälp av vår mängdkalkylator. Du hittar den på varje produktsida. Klicka på knappen och ange längden, bredden och höjden på det område som du vill ska beläggas eller gjutas. För beläggningar och förseglingar rekommenderar vi alltid att man har en skikttjocklek på minst 0,2 cm. För tätning kan du använda Pro epoxihartssystemet. Vårt Pro-system har den fördelen att det är utformat för tunnare lager och har en snabbare härdningstid. Väg harts och hädare i det angivna blandningsförhållandet och blanda sedan båda komponenterna tillsammans. Tack vare vårt unika recept på våra produkter så ger alla våra epoxihartssystem luftbubbelfria resultat. För att minska bildandet av luftbubblor rekommenderar vi dock att du håller omrörningspinnen vid botten eller kanten av blandningsbehållaren och häller över den. Blanda tills blandningen av hatch och hädare är fri från sliror. Kör omrörningsstaven genom kanten och botten av blandningsbägaren eftersom hatch eller hädare sätter sig där. Om det är möjligt, överför gärna blandningen till en ren behållare och blanda det på nytt igen. På så sätt säkerställer du att hatch och hädare blandas väl med varandra. Häll materialet efter blandning omedelbart på den yta som ska beläggas, eftersom epoxin kan, beroende på vilket system du använder och materialmängd, koka i blandningsbägaren. Skrapa inte ut materialet från kanten, eftersom oblandat material inte härdar. Fördela epoxihartset jämnt med en spattel och en färgborste. Efter cirka 5-6 timmar kan du ta bort separeringstejpen och sedan låta epoxin härda. För en mer intensivare och djup effekt kan du, efter härdning, börja att applicera ytterligare lager. Arbeta med klart epoxiharts och skapa framhävningar med hjälp av våra epoxihartsfärger. Du hittar detaljerad information och en direkt jämförelse av våra epoxihartssystem på varje produktsida under knappen Läs mer. Här får du veta hur du använder våra system och även vilket system som är bäst tillämpat för ditt projekt. Förutom tillämpningsexempel och bearbetningsegenskaper hittar du all teknisk data här. Under tillbehör hittar du alla verktyg för att bearbeta våra epoxihartser. Vi hoppas att du tycker om att arbeta med våra produkter. Ditt EPODEX-team.